Fågelarter. I Sverige finns det ungefär 350 arter fåglar, men i hela världen finns det cirka 9000 fågelarter. Den vanligaste arten i Sverige är talgoxen, med pilfinken som tvåa. Sveriges vanligaste fågel, talgoxen. Sveriges andra vanligaste fågel, pilfinken. Alla fågelarter lägger ägg. När de har lagt ägget så ruvar de så att det blir varmare. Det finns två fågelarter som inte kan flyga. Det är strutsar och pingviner. Strutsen väger 150 kg. Ett ägg som strutsen lägger kan väga 1,5 kg. Strutsen lever främst i de torra delarna av Afrika. Strutsen är världens största fågel. Strutsen kan också springa väldigt snabbt. Struts och pingvin. Världens största fågel som kan flyga är albatrossen. En albatross kan bli cirka 60 år gammal. Den lever nästan hela sitt liv ute på havet. Den sover till och med på vattnet och vartannat år så landar den på land och lägger ett ägg. Mellan vingspetsarna är den ungefär 4 meter. Världens minsta fågel är eremitkollen. Den väger inte mer än 2 gram. Lövsångare har en tunn näbb för att de ska kunna ta insekter lättare. En duvhök har en näbb som den tar biten med. Den använder näbben till att döda sina biten och slita ut köttstycken. Guldsparv har en näbb som ser ut som en nötknäppare. Den använder sin näbb till att äta frön med. Näbben kan se olika ut. Det beror på vad de äter. En pelikan har en näbb som är väldigt stor. Den använder den till att fånga fiskar med. Här är en bild på olika sorters näbbar. En liten fågelsort är betydligt nättare än en rovfågel. För att den har nätta så att den ska kunna greppa tag i grenar. En gräsand har simhud mellan tårna. Om en fågel har simhud så blir det lättare att simma. Gräsand. Havsörnen. Havsörnen är Nordeuropas största rovfågel. En havsörn kan väga 4-7 kilo. Mellan vingspetsarna är örnen 2,5 meter bred och kan bli 1 meter lång. Föda. Fisk, fågel och en del däggdjur är saker som är havsörnens föda. Att fånga fisk är mest ansträngande för örnen. Däggdjur, den äter det oftast i form av kadaver. En havsörn. Vi som gjort filmen är Melke Roslin och Oskar Strandberg.